Vad var det som orsakade det här strömavbrottet? Den informationen som jag har fått tagit del av är att Vattenfall fick problem med sin matning till hela kommunen. Tydligen så finns det två spår in där man kan mata. Det var av den ena skulle göras lite arbete på och någonting hände som gjorde att den andra gick ner. Mer än så vet jag inte just nu. Vad kan det här få för konsekvenser för verksamheten hos oss här i kommunen? Ja, vi har ju viss verksamhet som vi har dygnet runt och som behöver alltså från mat till vatten och vi har brandlarm och vi har larm, andra larm, trygghetslarm som vi behöver kunna hantera. Så det är väl de sakerna beroende på när på dygnet är. Så hur hanterade ni det då när man fick reda på att det var ett omfattande strömavbrott? När vi fick signal om att det skulle vara eller fanns en risk att det var lite längre så startade vi upp, vi har ju en organisation för att hantera kris som man kan göra olika stor beroende på hur stor kris vi bedömer att det är. Så vi satt i den grupperingen nu på eftermiddagen och gjorde en plan för hur vi skulle hantera det här om det skulle dra ut längre på tiden. Så att vi var beredda om det nu skulle ha blivit längre än vad det blev nu. Har du några allmänna råd vad man ska kunna tänka på när strömmen försvinner? Om jag tänker på oss som medborgare så tycker jag att det är skäl att fundera på hur vi är beredda hemma. För att strömmen kan gå är ju inte helt ovanligt. Och att fundera på hur har jag någon backup på vatten, lampor, ficklampor, mat eller någonting för att kunna klara i alla fall 72 timmar. Sen också att vi i vår egen organisation tar höjd för det med reservkraft och sånt och det är vi rätt duktiga på kan jag tycka.